Hej, välkommen till genomgången av NOG 2012 våren pass 5. Uppgift 23. Det här är en uppgift som jag tycker är svår att förstå sig på. Hur många gäster finns det på festen? Jag har täckt över info 2. Ettan lyder: om antalet gäster som lämnar festen är dubbelt så stort som antalet gäster som tillkommer, så minskar antalet gäster med 70. Jag kan skriva ner här att för att det ska fungera så är då antalet tillkommande 70 och antalet lämnare är lika med 140. Då är de dubbelt så många och det minskar med 70. Om jag bara vet det, då kan jag inte svara på frågan om hur många gäster som finns på festen. Så, 0 framför 1. Ettan är övertäckt. Tvåan lyder: om 6 gånger så många nya gäster kommer till festen som de som lämnar festen, så ökar antalet gäster med 35. Jag räknar ut det på mitt papper vid sidan om. Och det här fungerar då ifall det är 7 stycken som lämnar och tillkommer gör det 42. Så utifrån den gröna informationen, information 2, kan jag inte svara på frågan. Kan jag då svara på frågan med 1 och 2 tillsammans? Nej, det är olika antal som kommer och lämnar. Så en del tänker jag något väldigt fel här. Hur som helst så går det ju inte att svara på frågan hur många som finns på festen med någon av de här informationerna. Jag kan inte se hur man kan göra med informationen tillsammans heller. Så det är en konstig uppgift. Men jag svarar E, ej under båda påståendena. Uppgift 24. I en bakteriekultur ökar antalet bakterier med lika stor andel per tidsenhet. Alltså på en viss tid ökar det med säg 50% och på samma tid ökar det med 50% till och så vidare. Hur många gånger fördubblas antalet bakterier i kulturen på en timme? Tvåan överstruken. Tillväxten av antalet bakterier är 3,5% i minuten. Detta innebär att ökningstakten per minut är känd. Då måste ju också ökningstakten på en timme vara känd. Alltså kan vi svara på frågan med information 1. Information 2. Efter 20 minuter har antalet bakterier fördubblats. Ja, då är också ökningstakten per tidsenhet, till exempel per minut, given. Och vi kan då räkna ut hur många gånger antalet bakterier fördubblats på en timme. Dessutom är siffrorna så enkla i det här exemplet att vi ser att vi hinner med 3 stycken fördubblingar på en timme. Vi kan svara på frågan med info 2. Plus. Vi kan alltså svara på frågan med 1 och 2 var för sig. Rätt svar är D som David. Uppgift 25. M är lika med, krångligt uttryck, J upphöjt till K dividerat med roten J upphöjt till K gånger X upphöjt till 0. Och vilket värde har M? Innan jag börjar räkna här så ska jag göra några förenklingar. Om jag börjar med uttrycket på bråtecknet, så kan jag faktiskt ta J genom roten och J. Det blir ju roten och J. Så jag kan förenkla detta till att M är lika med roten och J upphöjt till K gånger X upphöjt till 0. Och här blir det nu riktigt, riktigt besvärligt. Därför att vi får inte längre ner någon ledtråd om vad x upphöjt till 0 är. Vad x kan tänkas vara.
Då tror jag att det är så här att den som konstruerade provet tänkte att den som skriver provet ska veta att ett tal, vilket som helst, upphöjt till noll, det blir ett. Alltså att vi kan ersätta x med 1. Men då får de ett allvarligt problem. Därför att det står inte vad x kan ha för tänkbara värden. Och att x upphöjt i 0 blir 1, det är ingenting att bråka om så länge som x är ett tal som är skilt från 0. Men, var 17 är 0 upphöjt i 0? Och jag vet inte vad det står i läroböckerna för den första årskursen i gymnasiet. Jag skulle tro att de inte går in på det här svåra frågor. Men om man till exempel slår detta på Wikipedia så kan man få det uträtt att det är odefinierat. Ibland anser man att det blir 1, men ibland anser man att det är ett odefinierat tal. Så det skulle gå att svara så här att uppgiften kan inte svaras genom några påståenden därför att vi multiplicerar ju någonting med ett odefinierat tal. Men jag tror att man ska säga att det är en överkurs. Jag tror att det är en ren lapsus att man inte angav i förutsättningarna att x är skilt från 0 för att man ska slippa den här tråkiga diskussionen. Så jag tror att man gjorde det misstaget. Och i det officiella facitet så är det ett annat svar man har än att det svar är. Så jag skulle nog säga så här att det är för komplicerat att begripa att det är e som är det rätta svaret. Att x.0 är odefinierat. Utan därför så utgår jag ifrån att x upphöjt till 0 är lika med 1. Och det här säger jag, fast jag inte är någon matematiker. Då ger jag mig in och börjar räkna på alternativen. Och x upphöjt till 0 ska räknas som 1. Info 1 säger att jag ger 4 och k är 3. Vi kan sätta in de värdena här. Även lika med roten ur 4 upphöjt till 3 gånger 1. Det här är ett ganska enkelt uttryck så det måste gå att räkna ut vad det blir så vi kan svara på frågan vad har m för värde? Jag bryr mig inte om att räkna ut det men jag kan säga ändå att det blir 8. Men det behöver man inte veta för att kunna sätta det här plusset framför 1. Info 2. J är lika med k plus 1 och x är lika med j. Jag sätter in de uppgifterna här. M är lika med roten ur k plus 1 upphöjt till k gånger k plus 1 upphöjt till 0. Och nu bortser jag också från möjligheten att k är lika med minus 1. För då blir det väldigt krångligt som jag utredde nyss. Här har inte m ett bestämt värde. Vi kan ju se att när k växer här. K plus 1 här, det blir större och större och större, upphöjt till någonting som är större och större och större. Så då kommer m att växa som över alla gränser. Så m är inte ett bestämt värde då, så vi kan inte svara på frågan med info 2. En nolla för den. Vi kan alltså svara på frågan med info 1, men inte med info 2. Rätt svar är A. Uppgift 26. I en klass med 32 elever är 3/8 pojkar. Eleverna är antingen högerhänta eller vänsterhänta. Hur många högerhänta flickor finns det i klassen? Det här är en typisk uppgift som kommer igen i samtliga högskoleprov. Att vi har två grupper av föremål, eller i det här fallet då barn. De är pojkar eller flickor. Man utgår från att man kan inte vara både pojke och flicka samtidigt. Och de är vänsterhänta eller högerhänta. Inte båda saker samtidigt. Då finns det alltså 4 stycken möjligheter här. Och jag löser dessa uppgifter alltid på samma sätt. Och jag tycker att det blir alltid rätt.
Jag ritar ett diagram så här. Med fyra fält i. Jag skriver de två sorternas barn, flickor och pojkar. De är vänsterhänta eller högerhänta. Och eftersom det är två stycken informationer här, två fall att räkna på, så tar jag redan från början och ritar upp dessa två diagram. Så här, en för varje info. I den här skriver jag in det som jag nu vet. Jag kommer att summera antalet vänsterhänta barn dit, antalet högerhänta barn dit, antalet barn totalt står här nere 32. 3/8 av eleverna är pojkar. Det innebär att det finns då 12 pojkar och 20 flickor. De frågar efter hur många högerhänta flickor finns i klassen. Jag sätter ett frågetecken i den rutan så jag kommer ihåg det. Här kunde jag då räkna ut att det var just 20 och 12 flickor och pojkar. Men det behöver man faktiskt inte räkna ut. Det viktiga här är att jag vet att det går att räkna ut. Det är ett känt antal hur många som är flickor och pojkar. Men jag behöver inte just jag veta hur många det är. Så jag visar det genom att jag skriver ett A och B här. Där de bokstäverna bara betyder att det är ett känt antal. Men att jag är för lat för att räkna ut det hela. Jag har nu tänkt över info 2. Det finns 4 fler vänsterhänta flickor än högerhänta flickor. Jag kan faktiskt skriva att det finns x och x plus 4 då. Att det blir 8 flickor här som är högerhänta och 12 som är vänsterhänta. Och då kan jag svara på frågan. Men jag behöver inte ha räknat ut detta. Det räcker med att jag vet att de är ett känt antal, A stycken. Och att det då är en känd skillnad mellan vänster- och högerhänta. Vet man det så går det att tala om hur många högerhänta flickor som finns. Det går alltså att räkna fram utan att jag har brytt mig om att räkna fram alla mellanresultat. Nu gjorde jag det för att visa att jag kunde räkna till 20 här. Hur som helst, det går att svara med info 1, ett plus framför detta. Om tricket jag gjorde nyss med att inte bry mig om att räkna ut känns så svårt, så går det egentligen lika bra att räkna ut. Jag sparar väl bara ett par sekunder. Info 2 lyder, det finns lika många pojkar som vänsterhänta flickor. Och jag flyttar mig nu över till det högra fyrfältet för att det inte ska bli så kluddigt. Hur många pojkar finns det då? 12 stycken. Det innebär att det då finns 12 stycken vänsterhänta flickor. Och då finns det också 8 stycken högerhänta flickor. Men jag kan föra samma resonemang som nyss. Jag behöver inte ha räknat ut detta exakt. Hur som helst, jag kan svara på frågan med info 2. Alltså kan jag svara på den stora frågan med 1 och 2 var för sig. Så rätt svar är D som David. Uppgift 27. En streckkod består av 17 svarta streck med vita mellanrum. De svarta strecken är antingen breda eller smala. Hur många är de smala svarta strecken? Det här liknar föregående uppgift, men här finns det bara 3 möjligheter. Därför att de vita strecken är tydligen av samma bredd allihopa. Jag kan göra en tabell här över vad vi vet. Det finns tydligen 3 slag av streck. Svarta, breda, svarta, smala och vita streck. Från ingressen så vet vi då att det finns 16 vita streck. Det måste vara ett mindre än antal svarta streck. Och av de svarta strecken så vet vi att de är tillsammans 17 stycken. Så jag säger att det finns x breda och 17 minus x smala.
Detta vet vi ur ingressen info 0. Info 1. Antalet vita mellanrum är 3 fler än antalet breda svarta streck. Alltså betyder det att breda svarta streck är 13 stycken. Då frågar du hur många smala svarta streck vi har. Det är ju 17 minus 13, alltså 4. Och då kan vi svara på frågan här. Så ett plus för info 1. Info 2. Antalet breda svarta streck är 9 fler än antalet smala svarta streck. Nu vet jag så att säga inte om det som står med de röda siffrorna här. Jag kan väl ändå se, om jag prövar lite grann här, att x, antalet breda streck, blir 13 för att kunna vara 4 fler än de smala strecken. Jag kan göra en ekvation av det hela, men jag ser det ändå rätt. Att det ska vara 9 skillnad mellan dem. 4 smala streck. Jag kan alltså svara frågan med hjälp av info 2 också. Plus. Sammanfattningsvis så kan jag svara på frågan hur många smala svarta streck det fanns med 1 och 2 var för sig. Så rätt svar, det är D, David. Uppgift 28. Och jag visar inte alla svarsalternativen här för att få plats. Men det är de gamla vanliga. Uppgift 28, där har vi en triangel ABC. Det är den stora triangeln här som är rätvinklig. Det finns också en vinkel här, V, som är rätvinklig. Då kallar jag den här punkten för dubbel. Så frågar de oss, hur stora är vinklarna Q? Den där vinkeln. Jag ska börja med att räkna lite grann först. Om jag tittar på triangeln AWC så har den en vinkel Z, en rät vinkel, det är W, och vinkeln X. Jämför jag det med triangeln ABC så har den också en rät vinkel nere vid C och vinkeln Z. De här två trianglarna har alltså samma vinklar. De är likformiga. Jag har roterat den här andra triangeln AWC. Kan du säga något intelligent här om vinklarna? Ja, i triangeln AWC där finns ju vinkeln X. Och X, den är lika med då 90 grader minus Z. Därför att 90 grader har så att säga redan gått åt till den räta vinkeln W. Jag kan också säga om vinkeln Q att den är lika med 90 grader. Då tänker jag på vinkeln vid C minus Z. Alltså ger detta tillsammans att X är lika med Q. Jag markerar det så här med ett streck genom den vinkeln och ett streck där. Nu kan jag gå över till att svara på frågorna med info 1 och info 2. Info 1. Vinkeln X är 50 grader. Det implicerar att Q är 50 grader. Det för i sin tur med sig att Z är 40 grader. Vi vet alltså hur stora vinklarna Q och Z är. Vi kan svara på frågan med informationen 1. Plus. Info 2. Vinkeln Z är lika stor som vinkeln Y. Detta faller ju ur att trianglarna har lika stora vinklar. Men jag kan räkna lite grann här. Z här, det är 90 grader
minus x. Alltså den räta vinkeln w minus x här. Y här är ju 90 grader minus x. För att då har vi tillsammans 90 grader. Detta innebär att z är lika med y. Så att säga definitionsmässigt. Det innebär att den informationen vi får i info 2 är meningslös. Det vet vi egentligen redan dessförinnan. Så den bidrar inte alls till att lösa problemet. Därför är info 2 en nolla. Vi kan alltså svara på frågan som var ställt med info 1 men inte med info 2. Så rätt svar det är A. Det är självklart. Tack för att du har tittat så här långt. Den här nog, det är den sista nog som jag gör i den här serien. Jag ska jobba med lite andra saker i högskoleprovet ett tag framöver. Då var det ett vackert nog jag fick avsluta med. Därför att det var ju några uppgifter här som inte var riktigt enkla. Till exempel den sista med de likformiga trianglarna i uppgift 28. Dock tycker jag det skämde lite med två uppgifter som inte var så roliga. Uppgift 23 med folket på festen, den begrep jag inte på. Kanske har jag fått fel lösning trots att jag har ett svar som stämmer med det officiella facit. Och så var då den här ganska eländiga uppgiften, nummer 25, där jag tycker att de hade gjort fel. Inte täckt in fallet x är lika med 0. Hur som helst, tack så väldigt mycket för att du tittar på den här nog. Och tänk på att om det är så att du har haft glädje av mina genomgångar, var då väldigt gärna hygglig och prenumerera på min kanal. Tack igen och hej då!